Ivan och på väg ner i sängen, för både tanken och viljan var god. Men sen så ville hon fräscha upp sig för att använda hennes ord. Hon började sin demaskering med att slänga sin på kom. Och sen öppnade hon korsetten och det var då som jag skrek stopp. Ja, vad är det som händer i världen? Åldern har blivit något fult. Alla ska lyfta sin haka och håret, ja det färger i gult. Vi sprutar i botox i panna och bröst fylls med silikon. Och kvinnor du trodde var vacker, ännu blått som en skylt av neon. Ja, visst kan den väl kroppen få sköna och gapen mot ålder två. Och visst kan den sminka och juxa för bättre och dölja och så. Men den får inte ljuga så mycket att när våran väl är här, den läckre bruden från festen har gått och blitt en pigg pensionär. Den där sexiga kvinnan jag mötte med både snörliv och korsett. Hon gick och tvättade bort sminket, kom tillbaka som 71. Jag hann tänka och ett många tankar du, men att fly var inte wet. Så jag bet ihop och sucka att vara man är minsann inte lätt. Gud vilken tur, det tog min tablett. Och här brukar de flesta kvinnorslags kvinnor resa på sig, rynka på näsan och gå. Vi hade inga sådana här ikväll, nej. Nej, jag ska sluta med internetdating. Jag ska kasta min dator i sjön. Jag vill aldrig min wagge på krogen en lördag när alla får lön. För när den så äntligen träffas efter veckor på internet. 25-åriga blonda Lisa var egentligen Gun 71. Nej, vad är det som händer i världen? Åldern har blivit något fult. Alla ska lyfta sin haka och håret. Vad fan, det färger blir gult. Vi sprutar i botox i panna och bröst fylls med silikon. Och kvinnor du trodde var vacker, ändå blått som en skylt av neon. Visst kan den väl kroppen få sköna och kapen och tår eller två. Och visst fan kan den sminka och juxa för bättre och dölja och så. Men den får inte ljuga så mycket att när våran väl är här, den läckre bruden från festen har gått och blitt en pigg pensionär. Så blåste jag ut alla ljusa, för det här det vill jag vakna inte se. Därefter la jag ut snusen och tänderna la jag bredvid. Och sen bad jag en bön till vår highway och tog av mig min tupé. Lyfte så slutligen täcket, men se dit får ni ej följa med.